Tillbaka till Nordea Open-studion och det ska handla om att vara världsledande inom hållbarhet den här morgonen. Johan Tomé heter jag. Jag är ansvarig för gruppen som ägnar sig åt hållbarhetslänkad finansiering i Nordeas investmentbank, och jag är också ansvarig för vår tematiska analys. Och med mig idag här i studion så har jag en fantastisk panel, så det ska bli ett väldigt spännande samtal. Vi har här David Frykman som leder Norrsken Venture Capital, Svante Filding, vd för SMA Mineral, och Nordeas chefsekonom Annika Winst. Och jag tänkte att ni ska få introducera er själva helt kort innan vi kastar oss in i det här väldigt spännande, tycker jag, samtalsämnet. Ska vi börja med dig, Annika? Jag har varit chefekonom i banken väldigt länge. Jag tycker de här frågorna är superspännande, och fokus är ju att få ihop politik, näringsliv, civilsamhälle, att ställa om Sverige på ett så klokt sätt som möjligt så att vi är konkurrenskraftiga i framtiden, men också hållbara. Svante, berätta kort om dig och SMA Mineral. Ja, SMA Mineral är ett familjeägt företag baserat huvudkontor i Värmland. Vi har drygt 20 sajter runt om i Norden och i Bulgarien. 250 anställda lite drygt, omsätter 1,5 miljard. Själv har jag varit vd där i 3 år ungefär. Innan dess var min karriär mest med fartygspropellrar, så det här är en ny bransch för mig sedan dess. Och David. Tack, kul att vara här till att börja med. Så jag heter då David Frykman. Jag är general partner på Norrsken VC, som är en av Europas största early stage investerare i vad vi kallar för impactbolag. Där de flesta då gör någonting för att förbättra klimatfrågan. Vi har ungefär 3,5 miljard i vår senaste fond att investera. Så att vi ser på den här frågan väldigt likt som du nämnde, Annika. Men kanske kommer liksom från ett annat håll. Vi kommer från det lilla nystartade, och så försöker vi bygga på de fundamenten som du nämnde. Och utifrån det då bygga stora framgångsrika bolag. Jag tänkte, för att lite sätta ramarna för samtalet och ge lite grann av en bakgrund. Vår tematiska analys på Nordea, vi gör ju rapporter som vi kallar för Nordea on your mind. Den senaste vi gjorde kallade vi för Nordic Sustainability Champions. Så där tänkte vi ville titta lite grann på det här med företagen, hur man siktar på att vara bra på hållbarhet, och hur gör egentligen nordiska stora företag ifrån sig i någon sorts internationell jämförelse. Och då tittade vi också på väldigt mycket data, och vi använde såna här MSCI ratings för hållbarhet och följde då över tid. Och då kan man konstatera att tittar vi idag så är nordiska storföretag väldigt bra på hållbarhet jämfört med konkurrenter i andra länder i världen. Så man sticker ut i positiv bemärkelse. Och också väldigt intressant tyckte vi är att se att över tiden, när man går tillbaka 10-15 år eller till och med lite längre, så har det här gapet blivit större. Så man började när man mätte det här med hållbarhetsratings som att vara bra jämfört med internationella bolag, och man har blivit ännu bättre jämfört med dem. Så det verkar att det finns en väldigt stark satsning på att nordiska företag ofta vill vara bra på hållbarhet. Och sen såklart i rapporten vill vi också utforska en del kring varför är det så här? Var kommer den här ambitionen ifrån? Vad är det som driver på? Och det tänkte jag vi kunde utforska lite grann tillsammans. Ganska spännande att se lite grann vad som är samhällsdimensionen, ekonomin, ägare, bolagen själva, regleringar, samhällsförväntningar och så vidare. Och där har ni, tror jag, lite olika ingångslägen som kan bli ganska spännande att få ta del av. Jag tänkte om vi börjar med dig, Svante, som kommer tydligt här från företagssidan. För SMA, givet den sorts verksamhet ni är ju hållbarhet ganska avgörande. Det är väl rätt oprovokativt att säga. Och jag tänkte, vill du berätta lite grann om hur ni ser på det i verksamheten och hur ni använder er av det? Hållbarhet är ju brett. FNs 17 punkter till att börja med. Då, va? Men för oss så är det två saker som verkligen sticker ut. Vi har en utmaning med koldioxid och vi har en utmaning med vår stenråvara. Och det är där vi har valt att satsa extra mycket i ett speciellt program som vi kallar för SEQUEL, då, Zero Emission Quick Lime. Drivkraften kommer naturligtvis första hand från klimatet. Det är ju där det börjar någonstans. Hade det inte funnits ett krav från klimatet att vi ställer om, så hade ingen brytt sig liksom. Vår största kund i Sverige är SSAB. De ställer om. Vi
om vi inte ställer om så kommer vi sabba deras klimatneutrala stål då. Så där är drivkraften för oss. Det är klimatet och kunderna. Sen måste du få ihop ett business case som håller. Och när vi tittar på det så som vi lägger upp så kommer ingen kunna tillverka koldioxid billigare än vad vi kan göra. Och så tänker man, men koldioxid är ju ett problem. Nej, jag tror inte att det är ett problem i framtiden. Ska vi sluta ta upp fossil olja med alla de kolväten som finns där så måste vi få kolväten någon annanstans ifrån. Och då är koldioxid en bra source. För i alla fall kolsidan då, så får man tillsätta vätet separat. Känner du igen det här med att ni framstår som ambitiösa jämfört med internationella konkurrenter? Eller tycker du på er spelplan att vi... När vi tittar på det så är vi nog längst fram just nu. Mm. De samarbetspartner vi har som ska göra bränslet av vår koldioxid, de är längst fram. De är den första kommersiella anläggningen för att tillverka bränslet av koldioxid. De har en anläggning i Texas där de ska tillverka eller tillverka just nu diesel för Amazon. Så ja, det är... Jag tror att vi, om vi inte är först, så är vi väldigt långt fram i alla fall. Ja. Mm. David, jag tänkte vända mig till dig härnäst. Men du har ju med din bakgrund både ett entreprenöriellt perspektiv från att själv ha varit entreprenör och driva verksamhet, men också nu då ett investerarperspektiv, att gå in och överväga och investera i eller investera i och stötta och backa och så vidare verksamheter. Och det är klart att är man ett stort globalt bolag med allt vad det innebär i form av resurser och kompetenser, då är man ju en sits när man tar ställning till hur man ser på och jobbar med hållbarhet i sin verksamhet. Men om man är nystartad, då kanske man har en helt annan spelplan, andra resurser eller avsaknad därav och prioriteringar. Mm. Men om du reflekterar lite grann över din egna entreprenöriella erfarenhet, så som du har jobbat med det och så som du jobbar idag. Hur ser man på det i den typen av sammanhang med nyare verksamheter? Och hur skulle du säga att det har utvecklats om vi går tillbaka kanske 10 år i tiden? Bra fråga. Jag tror att den stora skillnaden nu versus för tio år sedan. Eller säg så här, när jag började min entreprenöriella resa 96, då var det ju internet, det var Spray, det var Icon Media Lab. Och alla såg att det där var en enorm affärsmöjlighet. Alla som hade en entreprenöriell böjning såg att det där var någonting som man ville utforska. Nu tycker jag det här nu lite samma sak, fast inom impact i stort, men kanske framförallt inom klimat. Det är liksom en av världens kanske största problem som behöver lösas. Och samhället i stort, de regulatoriska krafterna, kunderna, allting driver åt det hållet. Så att jag tror att det är väldigt många entreprenörer som ser enorma affärsmöjligheter. Där. Och jag tror att det är därför många söker sig. Så det är mycket talang, det är mycket kapital. Så i Sverige var, förra året så var klimatens största VC, alltså venture capital-mottagaren. Den sektorn fick mest pengar i Europa förra året och det var 30% av allt riskkapital. Och i Sverige så tror jag var 70% förra året. Så att, det är onekligen så att både pengar och talang lockas till de här problemen. Skulle man kunna säga att det finns ett stort problem som de allra flesta ser behöver lösas, men att det här som du försöker beskriva det är en ganska positiv drivkraft så tillvida att här ser man affärsmöjligheter i att kunna vara med och hitta lösningar som får ordning på det här? Precis så, skulle jag säga. Och om man tänker, liksom, om du backar tillbaka bandet 10 år, har det här blivit väldigt mycket mer omfattande och tydligt idag, eller har det varit en mer slow burner, lång utveckling över många år? Nej, men jag tror det var liksom, långsamt och sen allting på en gång. Lite så. Och sen tror jag inte den riktiga flaskhalsen har gått, eller ketchup-effekten har kommit ännu. Det har börjat, men det har inte riktigt kommit. Jag tror det som kommer liksom göra att det verkligen går över, det är liksom att vi får ett eller flera riktigt framgångsrika bolag som går liksom hela vägen. Lite som vi hade
med Skype, Mojang, King, Spotify inom startup tech-scenen. Mm. Vi har ju några kandidater där, Northvolt, H2 Green Steel, Enride etc. som är på väg att bli den typen av bolag, men som ingen är liksom börsnoterad eller har sålt sin annan stort och sådär. Så att när man har liksom gått hela vägen där, då tror jag att det kommer bli ännu mer talang och kapital till sektorn. Ja. Annika, om vi tittar i ett perspektiv för hela ekonomin. Det här blir ju en ganska komplex fråga på en del sätt, men det är väl ganska okontroversiellt att säga att Sverige och Norden har höga ambitioner vid internationell jämförelse när det gäller hållbarhet. Men är det här bra eller dåligt för ekonomin? Om vi pratar konkurrenskraft, om vi pratar tillväxt. Är det dyrt och besvärligt? Kan det vara en nackdel? Nej, men det är ju precis som du säger en komplex fråga och många ingångsvinklar i den här. Och herrarna här har varit inne på det från olika håll redan, och så får man lägga till några utifrån ett makroperspektiv. Men jag skulle vilja säga att men vad är alternativet? Det var som du var inne på när du pratade om ditt bolag. Alltså ställer man inte om finns man inte imorgon. Så någonstans är ju företagen medvetna om att vi måste göra den här resan. Annars är vi inte konkurrenskraftiga. Så där har vi ju en drivkraft där man ligger i framtiden. Sen finns det också då mycket investeringskapital där man är intresserad att gå in, och jag tycker det är underbart att du säger att det här finns en massa möjligheter, för det är också viktigt att trycka på det här, att det är inte bara det att man gör det för att det är bra för klimatet, utan man kan faktiskt också göra det för att tjäna pengar. Och inte minst om man är i USA till exempel, så tycker jag ofta drivkraften där är mer att man gör det för att tjäna pengar än att man vill världen väl. Men spelar det någon roll? Bara vi gör den här omställningen så är det ju viktigt. Däremot så om man ser i ett större perspektiv så måste man ju ändå inse att ställa om kostar. Någon tar notan för det här, och här är jag lite mer bekymrad över att vi inte är beredda att betala. Och det ser man då att när man tittar på det stora kapitalet i USA, då säljer man faktiskt grönt idag, vilket är bekymmersamt. Och det är ju för att man får mer avkastning om man investerar i annat. Och de stora pengarna i världen, det är pensionspengar. Och då har man ju lovat pensionstagarna att få avkastning, så det blir på något sätt tjänstefel att inte se till att få den bästa avkastningen. Men har vi inte kapitalet med oss, då har vi bekymmer. Det här händer i USA, det händer inte i Europa, det händer inte i Norden, det händer inte i Sverige. Men dessvärre är det ju så att en hel del av det som är på finansmarknaden i USA, det kommer till oss också. Så här behöver man vara lyhörd och reflektera hur man ska göra det här. Och då måste man också förstå att när man gör den här omställningen så behöver man också ha med sig väljarna, för annars protesterar man. Och jag tror lite grann att det här resultatet som vi såg i EU-valet beror på att politiker i Europa har varit tondöva. Man har inte lyssnat till att det är någon som får ta den här notan. Och man kan inte bara säga att vi måste göra det, vi har inget alternativ, och sen struntar vi i konsekvenserna. Utan om man ser då att vi har bolag, hushåll som tjänar pengar på det, så har vi också bolag och hushåll som förlorar pengar. Och då måste man se de här och så säger man: vi ser att ni tar notan. Vi kommer subventionera er så att ni också är med på det här racet. Och då tror jag att man kan få de här franska bönderna som är ute på gatorna att protestera att vilja. Och gör vi inte det så är ju risken att vi har tyska ingenjörer på gatorna för att de hotar, deras jobb hotas eller företag. Och då vill man inte vara med. Så man måste ju göra den här omställningen på ett sätt så att man faktiskt har med sig människor. Och det tror jag vi kan göra om vi hanterar det klokt. Men vi är en stor värld, det är en global fråga, och olika regioner, USA, Asien, Europa, har lite olika sätt att förhålla sig till det här. Och avslutningsvis så tror jag också att väldigt många företag idag upplever att det är en tsunami av regelverk. Mm. Där har vi ju också ett väldigt stort ansvar när man kräver in information att göra det så enkelt som möjligt. Slimma det så att inte man som litet bolag ska behöva anställa någon som fyller i all den här admin. Då kommer det bli problem. Ja. Och när du säger vi betalar, Annika, tänker du då slutkonsumenter, privatpersoner, handlar det om medborgare som betalar skatt, eller handlar det om att bolagen behöver betala till exempel i form av avgifter? I slutändan är det ju vi som konsumenter som får betala för de varor som kommer ut i slutändan. Och här, det kanske viktigaste som man ska göra om man tar liksom den makrohatten på sig, det är ju att se till att undvika kriser. Helst lågkonjunkturer också som är djupare. För då väljer vi bort hållbart. Det ser man ju jättetydligt. Jag tycker reduktionsplikten i Sverige är ett utmärkt exempel. Den är inte perfekt på något sätt. Men vi är ett av världens rikaste
länder. Och när det blev lite tuffare ekonomiskt, då sa vi nej, men den vill vi inte ha. Alltså det säger ju någonting om vår betalningsvilja. Jag har träffat hur många bolag som helst här i Båstad. Det är väldigt många som säger att de har svårt att få konsumenten att köpa det som är hållbart. Och det kan vara ganska små skillnader i pris. Men när ekonomin är dålig, då är man mycket mer avvaktande. Och här har ju myndigheterna då, inte minst centralbanken men också politikerna via penning- och finanspolitik, ett ansvar att se till att konjunkturen har fina kullar och dalar och inte har de här tvära kasten, för då riskerar man att få bakslag. Det får för stora konsekvenser att behöva betala upp. Ja. Svante, jag tänkte, ni med hemvist och historik i Sverige, givet det vi pratat om här om konkurrenskraft och att det finns ett pris att betala, att investeringar som måste göras, skulle du säga att det är en nackdel för er som ni måste övervinna, eller är det en fördel för er att ha den här historiken och rötterna i Sverige? Jag skulle säga att det största delen är en fördel. Våra stora kunder som jag berättar ställer om. Det ger oss en drivkraft att ställa om. Sen har vi i Europa ett väldigt smart utsläppshandelssystem, ETS, då, där vi betalar för koldioxidutsläpp. Hade det inte funnits på plats så hade vi inte kunnat göra den här omställningen. Så det ser vi ett exempel där det verkligen funkar. Våra kunder idag betalar redan för koldioxidutsläpp. När vi ställer om så slipper de betala för koldioxiden, men de får betala lika mycket för bara en produkt då. Och det är klart, får de välja, ska du betala för koldioxiden eller ska du betala för icke-koldioxid? Ja, så där är ett exempel där det verkligen fungerar bra. Där det fungerar dåligt nu, vi som ligger väldigt långt fram, regelverket är inte skrivet än. Nej. Det är väldigt stora pengar som ska investeras, så det gör det lite svårt. Vi kan vara ganska säkra på hur regelverket kommer att se ut 2040 när det gäller, får vi använda vår koldioxid i våra bränslav eller inte då, va? Men det är lite tufft att investera många miljarder till 2040 men det är, ja, vi jobbar på den frågan och så det är väl det. Och sen så har vi överhuvudtaget ett miljöproblem i Sverige, det är att vi tittar för lokalt. Och vi jobbar ju i gruvindustri. Alla här vill ha de produkter vi gör ifrån alla gruvor. Vi får ingenting. Allt vi använder hela dagen, det börjar i gruvan då, va? Alla vill ha alla prylar, men ingen vill ha ett hål i marken. Hur löser vi det problemet? För hålet blir inte mindre för att vi gräver det någon annanstans. Det enda du gör är att du lägger på ännu mer miljöbelastning i frakt. Och jag som jobbar med kalk då, vi har kalk i Sverige. Vi vårt bolag har en fyndighet i norra Gotland som skulle kunna försörja Sverige i 200 år. Men där får vi inte bryta sten. För den lokala miljön. Och då är det bättre att ta det från södra Europa, där vi gör ett lika stort hål och lägger på frakt. Nej, det är ju inte det. Vi har ett annat exempel som dyker upp här nu när vi börjar prata om kärnkraft. Ja, kanske kärnkraft är det mindre dåliga utav två alternativ. Men då behöver du uran. Vart ska vi ta uranet då? Nej, men det ska vi ju inte bryta här. Så att stoppa huvudet i sanden och låtsas som att vi lever i en perfekt värld och låta någon annan ta problemet med import, det är inte rätt sätt att göra det. Ska vi ha alla de här prylarna och sakerna och maten och allt vi vill ha, då får vi också ta konsekvenserna av att gräva det där hålet i marken. Vad skulle behövas där för att rätta ut några sådana knutar? Pratar vi om ett bemyndigande att man kan besluta det centralt? Beslutet måste till att börja med gå väldigt mycket fortare. Vi har ett skräckexempel, och det är faktiskt inte från Sverige, det är från Norge. Vi håller på med en fyndighet där. Vi har hållit på i över 25 år och vi har fortfarande inte klarhet i om vi får bryta sten där eller inte. Det här måste ju gå mycket fortare, men sen så tror jag att det är kanske lite en allmänbildning. Som gemene man har man inte kopplingen till, aha, ska jag ha alla de här prylarna så måste jag faktiskt acceptera ett hål i marken. Och de hålen i marken vi pratar om, det är klart att du sabbar det som är där. Du gräver ju bort det. Men det gör du även när du bygger ett shoppingcenter. Det gör du även när du gör en golfbana. Det gör du även när du anlägger en hotellanläggning då, va? Men där spelar vi inte riktigt med samma regler. Gruva, jättedåligt. Shoppingcenter, ja, men det är ju schysst.
Vi har ett exempel, jag bor ju i Värmland. På östra änden av Karlstad där så har man byggt ett nytt shoppingcenter. Och där har man sprängt bort ett halvt berg jag har sett för att bygga ett Bauhaus. Och så känner jag, är verkligen Bauhaus viktigare än ett kalkbrott? Jag vet inte. Någonstans hamnar vi där då, va? Vi har, ja, jag kan fortsätta i en evighet. Ja. Vi har fått stänga just ett kalkbrott i Värmland förra året. Från där kom 40% av Sveriges sjökalk. Vi behöver kalka alla sjöar, annars blir de sura och så dör fisken och allt livet där i. Det som har hänt nu när vi har fått stänga där är att all sjökalk är dyrare. Länsstyrelsen har inte pengar, så vi kalkar mindre. Så istället för att fortsätta gräva där det har grävts sedan 1850-talet så riskerar vi att försura alla sjöar. Alltså det är någonstans här vi går fel på miljösidan i Sverige, skulle jag vilja säga, med det här. Och lösningen skulle kunna vara var någonstans beslutet fattas och på vilka grunder, ja. där det kan fastna på låg nivå. Vi tittar alldeles för mycket lokalt. Vi tittar på de individer av djur och natur som finns där. Och så det är klart att det blir skadat. Det finns ju inget alternativ. Ska du gräva ett hål när du bygger en väg eller vad du gör? Va? Du tar ju bort det som är där. Men vad är alternativet då? Alltså, i det här fallet så får vi ju ett sämre klimat för att vi ska frakta allting in till Sverige istället. Annika, vad är bäst för BNP? Kalkbrott eller Bauhaus? Jag tänker mer att det är väldigt komplext. Och när du säger att man är outbildad, så ja, men det är svårt för konsumenter att välja. Jag tycker samhället har ett ansvar att hjälpa konsumenterna att välja rätt och förstå rätt. Och det man behöver är ju någon form av långsiktighet. Och det kanske är en av politikernas viktigaste uppgifter, att se till att man tänker långsiktigt. Och då hjälpa människor att förstå hur man ska väga olika saker mot varandra. Och hur gör man det då på ett smart sätt? Du pratar om att det är för mycket lokalt fokus. Ja, men då kanske man måste få en kickback. Alltså om man erbjuder sig att ha en gruva eller ett vindkraft eller något i kommunen, regionen, ja, men då får man också kickback av det. Och det är ju som norra Sverige. De vill ha betalt för att de har all den produktionen som gynnar Sverige. Ja, men det kanske är rimligt om vi ska ställa om. Och det var lite det som jag var inne på innan. Man kan inte bara säga att vi bara gör det här och så får någon notan och någon tjäna pengar på det. Man måste ha respekt för det här. Och då är det både att hjälpa människor att förstå genom guida. Men också då att jag tror att incitament kan vara ett bra sätt att göra det på. Ja. David, jag vill gärna komma tillbaka lite grann till investerarperspektivet. På Norrsken beskriver ni er som ett impact ekosystem. Kan du berätta lite grann om hur ni ser på hållbarhetsdimensionen och även då fonden som du är ordförande för? Absolut. Norrsken, det är en stiftelse högst upp, non-profit. Och sen så är det lite olika co-working spaces runt om i världen. Och de här blir ju liksom samlingspunkter för alla som jobbar med klimat och impact. Eller för de som vill vara där i alla fall, såklart. Och sen har vi diverse fonder då, där jag är partner på en utav dem. Och synen på impact varierar lite beroende på region, men i liksom Västeuropa då är det, som du var inne på förut, att det är i alla fall bolagen som vi investerar i ska på något sätt hjälpa till att nå ett eller flera av de här 17 hållbarhetsmålen som FN har satt upp. Ja. Så det är så vi definierar impact. Ja. Och vi letar hela tiden då efter, som Annika du var inne på, att så här, vi letar hela tiden efter bolag som såklart kan vara finansiellt hållbara och tjäna pengar, men också då göra världen bättre förhoppningsvis. Så det är den kombinationen, det är den skärningspunkten, det är där vi opererar. Ja, om man ser till vad ni kan och vill investera i och vad som inte är aktuellt, är det bara sånt som är rent och skärt bra och netto positivt, eller är ni också intresserade av möjligheter där man har en startpunkt där man förstör hållbarhetsmässigt, vad man tänker bli bättre? Är det också verksamheter som kan fungera för er att gå in i? Inte för oss, men det är mer för att vi investerar i tidiga skeden, så att om de skulle börja på en dålig plats. Ja. Så att alla våra bolag är liksom nettopositiva. Vi ägnar ganska mycket tid att göra en impactanalys innan vi går in, så att det verkligen ska vara det. För ibland vet man inte. Det kan se grönt ut på ytan och sen är det osäkert om det är det.
Men däremot så, om vi någon dag skulle resa en private equity-fond till exempel som investerar i mer mogna bolag, då skulle man säkert ägna sig åt transition case, där man tar någonting som inte är, kanske är jättebra idag och så försöker man migrera det. Ja. Mm. Och vill du ge något exempel på vad för sorts verksamhet som fångar er uppmärksamhet och som ni går igång på och vill satsa på? Vad brukar vara viktigt för att ni ska tycka att det här är någonting som passar in och som vi tror på? Egentligen är det... Det är två saker som är de absolut viktigaste. Det första är teamet. Att det är liksom ett enastående team. Vi har en oproportionerligt hög andel återfallsförbrytare, eller vad säger jag, återfallsentreprenörer. Eller hur? Så entreprenörer som kanske är inne på sin andra eller tredje resa, som då för att ge sig på det här enorma projektet och utmaningen igen, så känner de att nej, men den här gången det räcker inte med att bara tjäna pengar. Nu måste jag också göra någonting som känns meningsfullt för mig, familjen, mina barn, vad det nu. Så att vi har en högre andel sådana. Så det gillar vi att se i teamet. Och sen den andra stora frågan är marknaden. Det måste vara en väldigt, väldigt stor marknad. För att vi, precis som alla andra riskkapitalfonder, har ganska många bolag som blir noll. Ja. Där man inte får tillbaka någonting. Ett fåtal som blir okej. Okay, och sen är det en, två, tre bolag som ska stå för hela avkastningen för hela fonden. Och för att det ska kunna hända så måste det vara en enorm marknad. Ja. Så det, team och marknadsstorlek, det är egentligen det vi tittar på. Ja. Jag tänker på att vi pratar mycket om att det saknas kapital, investeringskapital, att det finns mycket mer kapital i USA. Och så, det stämmer ju, det är ju en utmaning, det behöver man locka hit. Men när jag lyssnar på dig så tänker jag också att det är viktigt att påtala att man kan vara serieförbrytare eller serieentreprenör i Sverige. Man kan ta risk många gånger om och man kan ändå liksom ha en familj och det funkar och du är hyfsat safe. Så vi har ju en grundstruktur i Sverige som gör att det skapar förutsättningar för att vilja starta bolag och ta mycket risk. Och det ska man inte underskatta i de här sammanhangen. Ja. Jag tänkte, Annika, du pratar ju varje dag med bolag mer eller mindre. Du pratar även ofta med politiska beslutsfattare. Och eftersom du varit på Nordea ett litet tag, om du reflekterar tillbaka något decennium, hur tycker du att dialogen har utvecklats? Hur har fokuset rört sig över tiden när man ser till hur ofta det här kommer upp i samtalen du har, på vilket sätt? Ja, det har ju varit lite olika faser skulle jag vilja säga, och någonstans får man väl ändå ge miljörörelsen lite cred för att de började vara en blåslampa att ta upp de här frågorna och få folk att tänka till och vakna. Och sen har vi ju också fått mer information och statistik om hur det faktiskt ser ut, alltså det blir påtagligt för oss. Jag upplever att många politiker menar att det är de som har varit med och drivit på det här och att man hållit fanan högt med regelverk och så vidare. Jag upplever väl snarare att det är näringslivet som driver på det, och det gör man lite av det skälet som du har varit inne på, att annars finns man inte imorgon, men man gör det också av det skälet som du var inne på, att man vill tjäna pengar på det här och det finns business i det hela och man ser att det finns en kombination av de två. Så att jag tycker ju att idag är ju snarare företagen och näringslivet som driver på politikerna, kan vi få lite hårdare regelverk så att vi kommer vidare. Och då är regelverken väldigt viktiga, och eftersom det är en global utmaning så kan man inte ha allt för många olika regelverk. Så de är väldigt mycket hårdare hos oss, då är ju det konkurrensnackdelar. Ja. Så en av de viktigaste sakerna som svenska politiker ska göra, det är ju verkligen se till att EU jobbar tillsammans och gör det så smart som möjligt, att det är lika villkor åtminstone här. Men sen är det där som jag var inne på innan. Hur mycket är konsumenterna i slutändan är beredda att betala för det här? Ja. Och då skulle jag vilja komma tillbaka till att jag tycker samhället har en uppgift att hjälpa oss att välja rätt. Jag tycker till exempel om man går in i en affär så är det ju omöjligt som kund att veta vad som är bra och dåligt. Man skulle kunna ha någon form av trafikljussystem. Grönt, gult eller rött, och så får man då liksom se hur folk väljer. Ja. Och jag tycker det är lite som pensionssystemet, komplext. Kan du inte bara säga vad jag ska välja så gör jag det. Mm. Här är lite samma sak. Jag vill jättegärna göra rätt, men jag vet inte hur jag ska bete mig. Ja. Jag tänkte lite tillbaka till det som Svante beskrev, det här med tillståndsprocesser och liknande. Jag tror vi har alla hört sina skräckexempel. Jag vet, i vindkraftsindustrin kan det ta 5-7 plus år att göra en fågelutredning när man ska
möjligen utveckla och etablera en vindpark. Det blir ju svårnavigerat när man inte har den visibiliteten för väldigt stora investeringar. I din dialog med politiker, upplever du att de är medvetna om den här problematiken? Finns det en vilja eller en förmåga att göra någonting? Det har hänt någonting. Inte minst de här projekten i norr. Där är det ju faktiskt flera som säger att de är ganska nöjda med hur man har snabbat på det hela. Med respekt för att det finns en del gruvor där man inte är lika nöjd. Men det har ändå hänt någonting där. Men det är också skillnad. Jag upplever att det är norr. Om man tar Skåne som vi är i nu, södra Sverige. Ja, men här har man haft utmaningar med energiförsörjningen i decennier. Men man håller ändå på här att inte komma vidare. Man får liksom inte tillstånden. Och sen ska vi också vara ödmjuka inför den situation vi har hamnat med när vi nu har en mycket mer konfliktfylld värld runt omkring oss. Vi går in i NATO. Vi stoppar in hur mycket pengar och resurser som helst i försvaret. Och försvaret har historiskt också varit nej-sägare. Och all respekt för att de måste kunna flyga och säkerhet och så vidare. Men här tror jag man kan jobba med att man är lite mer lyhörd. Och det tror jag faktiskt att försvaret var precis innan kriget började eskalera. Sen kom det och nu är det liksom fullt fokus på försvaret igen. Så det finns en liten risk att det också blir en bromskloss här. Man behöver samarbeta över alla myndigheter och näringsliv och politik. Och det är svårt att argumentera mot säkerhetspolitik. Det är väldigt förståeligt nog. Det är ju det. Men du säger att någon behöver betala för det här. Vi betalar redan idag för att vi inte gjorde det här på 80-talet istället. Mm. Alltså vi visste redan då att klimatförändringar kommer. Vad kostar klimatförändringarna idag, gemene man? Det måste ju komma via skatt så småningom då, va? Och sen hur många liv kostar det och så vidare. Va? Vi såg ju när vi hade en pandemi, helt plötsligt så kunde vi samla kraft och så ställa om jäkligt fort. Det är där vi behöver ju vara idag. Alltså pandemin kommer vällande fast i form av ett klimat istället. Så jag tror att vi redan betalar idag. Det gör vi absolut, men som konsument så du ser inte det. Du ser att en gruva är problem, men du ser inte att köpcentra är ett problem. Nej. Och här har man ju en uppgift att förklara komplexiteten. Mm. Och det är ju lite som om man ska gå in i det som är brunt. Vi har ju fått mycket kritik från banker som investerar, alltså man placerar pengar, att man går in i det som är smutsigt. Men där är det ju helt avgörande att man måste fortsätta gå in i sånt som är smutsigt, men där man är beredd att göra en förändring till det bättre. Mm. Om vi skulle döda allt som har lite smuts i sig idag, ja, men då skulle vi få massarbetslöshet och djup lågkonjunktur med kris. Och då skulle ju folk backa igen. Så att, om igen, då är vi till vad jag började prata. Man måste göra det på ett smart sätt så att folk är med på den här resan. Ja. Svante, jag tänkte vi ska utforska lite grann i det här med drivkrafterna också. Vi har ju hört en del här om regleringar, regulatoriska krav. Du nämnde, har man SSAB som storkund, kan man inte leverera det som behövs för att de ska kunna göra sitt fossilfria stål i hybrid, men då kanske det är svårt att fortsätta vara leverantör till dem. Så där har vi väldigt kommersiella drivkrafter till att vilja vara bra på hållbarhet. Men ägare, tänkte jag, det är någonting som vi utforskar lite grann i vår analys. Vi har ju en ägare här i en stol också, men jag tänkte mig fråga dig, Svante, som driver verksamhet. Du nämnde ditt familjeföretag. Upplever du att det funnits en extra skjuts för att vara beredd att våga vilja göra hållbarhetsinvesteringar med tanke på hur ägarbilden ser ut? Det är helt avgörande. Företaget jag jobbar för, det ägs av en person. Tredje generationen. Och när vi satt oss ner här då för snart 3 år sedan och diskuterade det här, så hade vi 2 val. Antingen så går vi satsar många miljoner på att ställa om, eller så är det ju någon sorts kontrollerad avveckling då, va? Och han hade ju varit säkrare hemma med sina pengar om vi hade gjort en kontrollerad avveckling än där vi är nu. Men han var väldigt tydlig och sa direkt, vi kör ända tills det inte går längre. Mm. Så det är helt avgörande. Mm. Och att ha en långsiktighet och en uthållighet och vara beredd att våga då? Ja, men det är ju där. Och det är, jag är imponerad många gånger av den uthålligheten som han har. Men det måste man ha när man driver gruvor. Va? Det är, de pengarna de började lägga i slutet på 90-talet på det här möjliga stenbrottet uppe i norra Norge. Alltså det är ju 50 år kanske innan han har tillbaka pengarna där. Va? Det är ju en... Det är en horisont som väldigt få har, men man måste ha om man ska hålla på med gruvor. Mm. Ni är lite speciella som ägare eftersom ni har en affärsmodell som går ut på att göra den här typen av investeringar. Så det är kanske lite öppet mål att ställa frågan till dig i egenskap av det du gör till vardags nu. Men du har ju din tidigare resa som entreprenör där du sålt till en annan ägare. Du har ju
haft genom åren kontakter med ägare. Vad tänker du generellt om ägarnas roll? Hur tror du att det påverkar i vad bolagen kan, vill och vågar göra? Jag tror att det är helt avgörande. Jag tror att kapitalet, det är nästan kapitalet är ju... Det är svårt att säga vem som är gud i systemet. Liksom. Är det konsumenten, är det kapitalet, är det politikerna? Men i min värld så är det kapitalet. Så att vi har stora pensionsfonder, family offices etc. som nu har dedikerade fickor för klimat eller impact. Det fanns inte för 10 år sedan, eller var väldigt få i alla fall. Idag är de ganska många och det är kraftigt växande. Och det gör jättestor skillnad. Ja. Så jag tror att kapitalet ställer sen... Att det finns för sådana som oss, men att det också ställer krav i andra änden på börsnoterade bolag till exempel att rapportera och att gå net zero etc. Det driver också på efterfrågan för den här typen av bolag och tjänster. Så att det är liksom att kapitalet börjar på något sätt. Jag antar att i förlängningen så är det så här. Jag är osäker på om kapitalet har ett samvete. Jag vet inte om kapitalet ska ha det. Men det faktum att det åtminstone av någon anledning går mot klimat och ser att det får avkastning där och därmed också gör nytta och liksom gör världen till en bättre plats. Det är för oss helt avgörande. Ja. Jag tänkte Annika, du pratar också mycket med institutionella investerare och där är ju lite annorlunda sits eftersom de kan ha, precis som David beskrev då, delar av sin förvaltning som är dedikerade specifikt till det här för att leta möjligheter. Men sen har de ju väldigt många miljarder under förvaltning och vi pratar om till exempel stora pensionsfonder och bankernas fondbolag och så vidare. Men där har vi också en utveckling över tid om man ser till vad minimikravet är, vad investeringspolicyn säger att de får och kan investera i överhuvudtaget. Så det är också en faktor som är med i utvecklingen där. Upplever du i den dialogen du har med investerarkunderna att det har hänt någonting här också? Och hur känns det idag med intressenivån för det här och hur man jobbar med det? Nej, men man är jätteintresserad om vi pratar Sverige. Ja. Absolut. Men det är skillnader i världen. Det handlar om avkastning i slutändan, inte minst när det är pensionspengar. Det är någon annans pengar. Man har en uppgift och den måste man leverera på. Men jag upplever att i Sverige och i Norden och i Europa skulle jag nog säga så är det fortfarande väldigt mycket kapital som går åt det gröna hållet. Men det gäller ju att bevara det då, att se till att man faktiskt också kan få avkastning där. Mm. Men det gör man ju för att det finns en affärsmöjlighet. Det är ju många av de här är ju bra business case. Och är man tidigt ute så får man en marknadsfördel. Det är nästan, när vi tittar på vårt case här tillsammans då, att göra flygbränsle ihop med Infinium, så är det, vi törs inte visa hur det ser ut för det är för bra. Liksom. Det är, lovar att inte så, sprida nej, det. Nej, men det är... Vi får bygga in buffertar här och här och här för att det inte ska bli liksom tok bra. Men det är, så ser det ut idag i alla fall. Ja. Och det är klart att det är därför kapitalet är intresserat. Det är bra affärer på många ställen här. I den här rapporten som vi gjorde då för en 6 veckor sedan någonting, så tittade vi också på vad stora amerikanska institutioner säger och gör. Och vi har ju haft den här politiska situationen i USA som gör att man har valt att sänka tonläget ganska mycket från institutionellt håll, därför man är rädd att republikanska drivkrafter ska dra ut kapital från förvaltning som en sorts politisk markering. Men går man in och tittar på de stora kapitalförvaltarna som Vanguard och BlackRock på deras hemsidor, så är investeringspolicyn precis vad den var tidigare. Och där handlar det väldigt mycket om att man är tydlig med att man ser också hållbarhet som en risk, som vilken affärsrisk som helst. Så jag tänkte avslutningsvis, Svante, för er del, ni har ju beskrivit allihopa på olika sätt där investeringsmöjligheter, en kommersiell uppsida från att vara med lösningar som kan bli värdefulla för att hantera hållbarhetsproblemen i världen. Ser ni också i verksamheten på risker, att ni sitter och räknar på, om det nu är ett ultrasexigt case för flygbränslet, ser ni någonting som håller er sömlösa om natten i vad ni skulle kunna bli bestraffade för om det går fel hållbarhetsmässigt? Det är ju att det är politik. Det kan ändras imorgon. Liksom. Ja. Det är, där är den stora risken. Och sen så finns det naturligtvis en teknikrisk. Det kan ju vara någon annan som kommer upp och tar in en kurva på oss. Liksom, och så har de en mycket bättre idé. De riskerna finns där och de får vi försöka hantera. Då. Men jag tror att den mest uppenbara, det är just lagar, regler, den politiska risken. Vad händer i Europa nu med en annan majoritet?
och så vidare. Det är väldigt svårt. Det är, och inte bara i Europa, även i Sverige då, där det finns risker, där det ställs om för snabbt. Det är vissa saker, till exempel vår energipolitik, den skulle cementeras in, så här gör vi liksom. Spelar ingen roll vilken regering vi får nästa gång, va? Utan det är, för det är för mycket som står på spel där. Den låter lite svår, men jag förstår önskemålet. Ja. Där har vi faktiskt nått slutet för den tid vi hade. Ett superspännande och trevligt samtal. Tack snälla. Tack. För det. Tack själv. Tack. Tack så mycket. Tack för att ni var med. Tack.